Det är jag som är Noel. Det är jag som är Ludvig. Det är jag som är Dante. Axel. Svart, men det är inte riktigt en färg, men det är min. Gul. Röd. Blå. Golf. Tennis. Ja, skriva musik. Sova. Ola. Per. Ronaldo. Fabian. Tyska. Det var ditt favoritämne, tyska. Jag gillar svenska. Samhällskunskap. Matematik. Idrott. Matematik. Matematik. Religion. Jag är han. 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 Han.